Hej och välkomna till en helt ny video. Som ni ser idag så är det lite Fortnite. Man kommer få se när det är såhär topp 10, så Martin kommer börja direkt när det är 10 kvar. Det är för att matchen var så lång, plus att jag inte orkar redigera massa för jag är rätt så trött och jag ska göra massa saker idag och så. Så här kommer matchen. Yeah.
bring back. Something bring back.